Ja. Wow, all right, good folk, välkommen till en ny vlogg. Jävligt kul att ha er här, hoppas ni mår fett jävla bra. Med mig är det riktigt nice idag. Det är lördag, klockan är så mycket som vadå? 12.27, jag har inte ätit frukost. Tjena, vad händer? I alla fall, det är lördag idag och det är helg, jag är ledig. Det är så jävla nice, och idag, det är en så jävla speciell dag idag. Jag är så glad, och jag vet inte om ni kanske ser det i titeln, eller så har jag inte skrivit det, jag vet inte. Men, i alla fall, jag har deffat nu i exakt 2 veckor. Och jag får inte äta några hamburgare, pizza eller sånt där. Det är bara nyttiga grejer jag försöker, för er som inte fattar liksom. Det är som en liten serie som man kan säga, som kommer upp en gång i veckan. Tjena. I alla fall, när man kör en diet eller en death, då brukar man oftast ha en cheat meal. Vissa har en cheat day, att under en hel dag får du liksom käka, ja men gott liksom, typ det du vill. Men jag kommer köra på en cheat meal. Alltså en måltid kommer jag liksom, ja, försöka vad jag vill. Och idag är det den dagen. Jag ska käka fucking hamburgare med så jävla mycket ost och bacon. Bam bam bam. Så planen är att jag ska dra hem till Alpsyg om typ så här en timme, och jag ska käka frukost nu, sen ska vi dra hem dit. Grilla lite burgare på hans Weber, och wow, det kommer bli så jävla gott. Jag tror typ Frink också ska med dit, så ja, det kommer bli sjukt jävla nice. Men jag är så jävla taggad på den här dagen. Så fan nice, nu är frukost. Och sen måste vi jalla in till Alpsyg. Bam bam bam. Så här, det är en shit min idag. Då kan vi lika gärna ta lite sån här liten god kaffe också. Eller vad fan blir det? Det blir chai latte. Så nu kommer hela den här rasen säkert. Okej, okay, nice. Så vi ska köra den här kaffemaskinen då. Det här är så jävla gott. Chai latte är riktigt jävla mumsigt. Och sen så måste man fylla den här med, ta mitt vatten för det här känns inte jävla nice. Man fyller den upp på den lilla grejen där, ni ser den där högre. Det är så jävla lätt, va? Bam. Jag vet inte hur många gånger jag shoutat den här koppen, men en grabb gav den till mig på DreamHack för typ såhär 3 år sedan. Jag hade typ såhär 6000 subs på YouTube. Och han bara, han heter Malte. Han heter fucking Malte, jag minns sitt namn fortfarande, brorsan. Start på bam. Det är inte så mycket kalorier där. Jag tror det var typ så här typ 80 kalorier i en sån här, så det är inte så värst liksom, så ja. Okej, och vad blir det mer för frukost då, tänker ni? Jo, det blir 3 ägg och en portion havregrynsgröt. Det är den frukosten jag kört ungefär nästan varje dag nu de här 2 veckorna. Jag har gjort lite andra grejer också. Ibland har jag typ köpt en kvarg, tagit typ en halv kvarg till frukost och typ lite havregrynsgröt. Havregrynsgröt har varit varje frukost, tror jag. Ja, det har fan varit. Och sen så, ja men det är väl typ det. Ge mig lukten. Då är klar. Nu ska jag steka äggen och sen så blir det bara havregrynsgröten. Många undrar hur jag gör min havregrynsgröt. Det är alltså jätteenkelt. Alltså jag tror typ 90% av alla som kollar på den här videon vet hur man gör. Så ja, men jag visar ändå, för att det finns alltid någon liten king där som inte vet hur man gör. Så yeah. Okej, så vi tar en vanlig skål bara. Sen kör jag på sån här havregryn. Bam. Sen det här är en deciliter, va? Ja, det är det. Bam. En deciliter havregryn. Lite mer där nu, ja, men ni ser, sådär. I den där, gang gang gang. Och sen tar vi 2 deciliter vatten. Så 2 sådana här då, med vatten bara. Nu ser det ut så här då, och vet du vad man gör sen? Man öppnar mikron, bam. Sen ställer man bara in det i mikron. Lättare så är det inte, 900 grader eller vatten, vad fan det är. Bam, en minut, och sen så. Ja, jag brukar köra typ 1,5 minut, så blir det lagom. Och ja, men det blir bra. Och många undrar vad jag tar till gröten, för det är ganska torrt att äta sådär. Och jag tar jättelite mjölk. Laktos i mjölk, fel laktos. Så jättelite laktos i mjölk, bara för att det ska bli, ja men lite vattnigt typ. Och sen så tar jag kanel, bara kanel, inte kanelsocker utan kanel. Och blandar runt det. Det är rätt nice, alltså det funkar. Det är inte jättegott direkt, men det är så att säga. Det är mättare som fan, jag tror det är typ såhär var 120, 130, 140 kalorier i en portion, vilket är väldigt lite med tanke på hur mätt man blir. Dock så håller inte mättandet av det där så jättelänge, men det håller för stunden. Och det är absolut värt det, absolut, jättebra. Käka det. Då var gröten klar, och nu ser den ut så här då. Så vänta. Nu är den är lite så här, den är lite vattnig ändå, men vet du vad jag tänkte testa? Jag har massa såna här barbells milkshakes, jag tänkte typ så här, det är vanilj. Så jag tänkte såhär, vi häller i lite sånt här i den här och kolla hur det smakar. Det kanske är skitnice, jag vet inte. Nu är den här skitvarm, så nu kommer jag vänta lite. Fan, den har varit lite vattnig, jag kanske skulle ha väntat lite till. Men skitsamma, det här blir nog skitgott. Jag vet inte, vi testar sen, all right? Nu ska jag göra mina ägg, så vi syns snart. Bam, all right, nu har vi vår frukost här och vi har 3 stekta ägg här, tjena. Vi har gröten och vi har chai-latten helt enkelt. Och sen så har vi alla jävla vitaminer i den här burken och grejer sen. Men det, ja, det är en annan femma, det räknas inte, säger vi. Jag testar den här faktiskt och det smakar inte så mycket. Jag vet inte om jag hällde i för lite sån här milkshake-grejer eller om det var det var. Men det smakar lite, men det var så här, det var inte värsta skillnaden. Så jag tror jag hämtar kanelen, ber med. Ja, nu är det sån annan grej, det står att det är sån jävla sockerskit här. Men det är inte det, jag har hällt i det i en sån här burk, så häller vi lite bara kanel här bara. Bam, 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 bam. Och sen så bara blandar man runt lite här och bara jing, jing, jing. Och det smakar. Jag känner typ ingen smak om det där
Barbells milkshaken, helt ärligt, ingen smak alls. Åh, oh, den här chai latten alltså, oh. Varmt men jävligt gott, wow! Och det är många som undrar om de här jävla energitabletterna, vad det är för någonting. Alltså, inget av det här är sponsrat. Fan, vad händer med solen? Inget av det här är sponsrat, men jag vet inte, jag tycker det känns fett bra. Och folk frågar bara, men vadå, är det så här? Är det koffein och ge dem här? Och det är jättelite koffein i dem, men det är alltså inte koffeinet som gör det pigg i de här. Vad fan blir det så jävla mörkt för? Det är inte koffeinet som gör det pigg i de här. Det är massa såna här andra grejer. Ja men såhär några jävla rotor och grejer. Och ginseng och sånt där. Massa konstiga grejer. Inte konstiga, det är typ, det är naturligt shit. Så det är nice liksom. Men det är, jag tycker det är fett bra. Kartongen ser ut så här i alla fall. Sen vart man köper dem och så vidare, det har jag ingen aning om. Helt ärligt, jag har ingen aning om det. Men jag tycker det funkar fett bra. Har du tagit dem typ så här 3 dagar i rad, då känner du så här, du känner dig bara allmänt piggare så här, du vet, så här, under dagarna. Fett nice. Ta de här inte på kvällen, ta dem på morgonen. Om du tar den här på typ så här, typ eftermiddagen, kvällen, då kan det bli svårt att somna sen. Alltså det har hänt mig. Men det beror på känslan man är och så vidare också. Men ja, den här tar den varje dag i alla fall. Bra, ja. B-vitamin plus C här någonting. Luktar, häst. Förlåt, ja, det luktar fan häst alltså, fy fan. Vi tar 2 stycken med magnesium. Man ska typ såhär 3 stycken om dagen tror jag. Men jag tar såhär 2 på morgonen. Men så här, men kör en på kvällen. Men jag tar aldrig på kvällen, så det blir bara 2 om dagen för mig. Bara, men jag tror det funkar ändå så. Så har vi sen en daglig dos av jävla ultra multigrej. Jag vet fan, det är väl massa olika konstiga vitaminer här. Just det, jag läste det att det är väldigt många som säger att jag tar överdos av, eller överskott av vitaminer. Alltså grejen är såhär, nej jag gör inte det. För alltså, jag vet inte, jag tror det var senaste vloggen, eller var det första, nej jag tror, jag vet inte vad det var, om det var första episoden av den här serien, måste jag kalla det, eller om det var den senaste. Men då skulle jag ta såhär C-vitaminpulver, ja det var nog första videon. Jag skulle ta såhär C-vitaminpulver. Och jag visste inte hur mycket man skulle ta. Jag tog ganska mycket, för mycket. Och många skrev det, för de såg på burken i videon att det stod typ en halv tesked eller vad det var. Och jag tog typ, ja, typ 4 gånger så mycket som det. Jag tog hur mycket som helst. Ni kan kolla på den här videon om ni inte fattar. Ja, skitsamma. Men där förstod, där vet jag, där tog jag för mycket, absolut. Men liksom folk säger att jag tar för mycket vitaminer. Alltså att ta magnesium och B-vitamin och D-vitamin varje dag är inte överskott av vitaminer. Alltså jag lovar, det finns folk som tar mycket, mycket mer. Alltså det här är liksom 3 olika vitaminer plus den här energitabletten. Det är inte mycket alls. Det är ingenting alltså egentligen. Så det, jag förstår inte grejen. Jag tar det och jag känner att jag mår bättre av det. Och det är klart som fan jag fortsätter med det. Varför inte? Jag känner helt ärligt skillnad. Väldigt viktigt nu, när jag ser att jag glömt det. Wow! Ett stort glas vatten. Alltså vatten är så viktigt, gott folk. Drick vatten. Vatten är nyckeln till allt egentligen, helt ärligt. Det låter sjukt kanske, men tro mig, dricker du inte vatten, det är inte nice. Drick mycket vatten, tro mig. Mycket kallt vatten, det är så jävla bra, tro mig. Min brorsa fick den här på någon jävla gala någon gång typ. Jag tror det var såhär GameX eller någonting. Ja men det är ganska mycket vatten, men nu ska vi klunka ner den här, för det är, alltså, jag är så törstig. Nu kör vi. Det där var jävligt gott. Nu ska jag sluta babbla, äta upp min frukost, skynda mig. Och sen så sticker vi till Alps helt enkelt. Så vi syns när jag äter klart frukosten. Så bam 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 bam. Yo right, nu är jag inte hemma längre. Nu har det gått typ så här en och en halv timme. Och jag får hem till Alps igen. Det blåser mycket nu, men det kanske blåser som fan. Fan, men skitsamma. Jag är på väg hem till Alps igen nu. Jag går här vid Hammarbybacken. Det blåser som fan. Och jag har helt nya dojer. Eller jag har haft dem i typ flera månader, men jag har inte använt dem. Jag använde dem igår. Och kolla här liksom, what the fuck. Jag vill inte gå det här, och där nere är de cyklar där. Där är det bara lera överallt, så jag gick här nere. Men jag var tvungen att gå upp här, för jag bara, men det är kanske lite bättre att gå här. Jag tror det, men det är snö där. Ja men det borde nog vara bättre där. Okej, jag glömde det jag sa, att det var bättre att gå här. Fy fan, hur ska jag komma över här? Hur fan ska jag komma över här? Planen är att gå över här, brösta den. Och så går vi ner här, om det går. Och det luktar bajs också, fy fan. Nu man ramlar också. Välkommen in. All right, vi äntligen hissen, vi är på väg till Alpsig. Och fan vad vi skrattar gott idag. Wow, jag är så jävla taggad idag. Han såg inte mig. Dörren är öppen, kom igen, fuck.
Nisse Hult. Ah! Ah! Fan, fan nice. Jävlar. Vad händer? Jag dricker lite kaffe, softar. Gullig hatt. Mitt hår är helt kaffe alltså. Kolla på Vittis jävla dokumentär. Ja. Som typ halva Sverige gjort. Ja. Natt. Han mår typ skit alltså. Han mådde skit. Ja, jo. Så ja. Sad smiley. Det är fint väder då, men... Det är inte lika varmt som igår. Igår var det typ 26 grader nästan. Nej, du, det var 23 på väg. Okej, okay, det var det. Okej, okay, men jag kan tänka mig typ så här Skåne typ där. Där var det. Ja, där var det säkert. Det var typ 20 grader. Ja, 20 plus var det lätt i alla fall. Det har jag fan bevis på. Men ja, nice. Men alltså jag är så jävla glad. Det är fucking shit, Mil. Du är också, han går också def. Och Flink kommer snart och han kör fan också def. Alltså alla Flink kör def. Flink kör på riktigt. Han kör på riktigt. Hans fysik just nu är helt galen. Nej, det. Alltså ja, han är nej, ruggigt stor just nu. Wow, wow. Ja, alltså han kör typ så här tonfisk och typ ris va. Det är tonfisk och blad som man säger. Alltså tonfisk och sallad hela tiden så här. Ja. Fy fan. Ja, det kan inte men typ så här sweet chili typ. Ja, vad var det? Nej, vet du det? Sriracha. Det är så här okay. Skitstark sås, sånt skiten som du. Aha, som inte klarar. Okej. Okay. Ja. Vad sjukt, vad sjukt. Han har nog lite bättre, det går nog bättre för mig. Men jag är ändå nöjd med hur det går för mig också. Alltså helt okej, okay. Det är inte så här wow wow wow. Men det går framåt i alla fall. Så jag är fan nöjd, jag har gått ner några kilo. Ser inte mycket, det får ni se sen. Men i alla fall, han kommer nog strax. Och då ska vi bara dra och köpa det typ köttburgare och allt möjligt. Bacon, ost. Och sen så är det bara att daska på allt på vadå? Veven. Och veven. Tjena! Tjena! Hur ser det ut? Hur ser det ut? Det ser skit ut alltså. Men vad? Alltså Alpsik sa precis att han hade värsta jävla shapen liksom. Visa nu, kom igen. Fram i kaggen, fram i kaggen. Av med tischan nu, av med tischan. Jag krossade bärs igår så jag var inte uppsvullen. Ja, ja, men det är skitsvart. Vad säger Sam? Av med tischan. Okej, okay, en bicep, en bicep. Ge mig en bicep, ge mig en bicep. Nej. Jo, men vad fan? Oh, ja, hallå. Det är fan bra pik. Det är fan en bra pik. Duktigt, duktigt. Nu ska vi inte gå dit, den här kan bara, i alla fall idag. Ska vi ha lite halloumi på början här då? Max original. Oh my god, ja. Jag var, alltså den här är nice. Nu tar vi den här, alltså helt, vi förtjänar fan det. Jag är inte så jävla hungrig, jag åt frukost typ en timme sen, typ en och en halv. Så och vissa medier har information att Alexander Flink äter köttbullar redan idag. Så. Och säkert pasta och grejer. Hur går hans def egentligen? Ah, fan alltså. Nej, men jag tror inte jag kommer äta så mycket, jag tror jag kommer få i mig typ. Alltså min magsäck har ju krympt som fan också, så jag tror inte jag kommer få i mig så mycket burgare. Max två stycken fetingar, eller så här halvfeta. Jag vet inte vad jag snackar om nu. Tzatziki. Nej, till vad då? På burgarna? Nej, vad äckligt. Lallar du eller? Okej, alla som gillar tzatziki på hamburgare, droppa komment. Ja, det kommer inte ha många kommentarer om det alltså. Eller det kommer det inte vara alltså, den som gör det, den är ju... Vänta lite, ser jag rätt alltså? Wow! Wow! Fast ICA-osten är bättre, den är så här tjock som fan. Fast här har de Coop-ost, den kanske är likadan. Nej, det var de fan inte. Räcker en sån här för oss? Hur många skivor är det? 10 va? 10... Ska vi ha dubbelost? Eller ska vi ha trippelost alltså? Väldigt mycket ost. Ska du ha väldigt mycket ost? Frippelost. Jaha, okej, okay, ta en tippatipp. Eller frippelost kan jag väl. Den här va? Ja, det är det. Ja, perfekt. Ja, nice. Gott. Men de har bara den här körde jag i uppe typ. Den var nice. 500 gram. Det snackar man ju själv. Ja, men alltså flera sådana, vadå? 500 gram var. Perfekt. Och lite yes. Ostar och bröd och bla bla. Det är skitgott. Kanske halloumi. Vad sa du? Halloumi. Halloumi menar du? Ja, men, alltså, ni slår ju bara mig och Samko bara redigerar ut om jag säger halloumi. Det är ingen idé. Okej, okay, vi håller på att kolla lite avokado här. Det är, alltså, spice avokado, minns du? Problemet här är att utan bra. Alla avokado. Är så här omogna här, de som ligger så här. Kan vi ringa upp så här Tumblr-tjej som är ute med avokadomacka? Är det någon här som kan om avokado, hur man väljer de bästa och rätta? Skriv kommentarerna. Det här känns typ okej. Tjena. Ja men den känns nice. Fast den såg ju så jävla inte, det känns inte ja, men det som avokado. Ja eller hur, ja, det känns som en annan konstig. Ja. Vad är det här för färg? What the fuck? Och kör vad hård den är. Ja det här är fan. Men det är här, man kan få på andra. Den här är bra, den här är perfekt tror jag. Ja men dunder då. Den här sitter ju ut som avokado. Ta den här nu. Vi får se så här. Ja men nu är vi typ klara tror jag. Fast vi dammar en sån här. Det där är typ väldigt gott. På...
Okej, nu är han här och bam, nu ska jag visa. Nu blir det en hall. Hur säger man? Hall. Vi ska säga hall. H-A-U-L. All right, vi köpte dressing från Max. Riktigt gott. Max är ju fan här och betalar. Ja, det är ju bara att det är typ en länk på Max. Köpa dressing. Eller köpa den dressing. Ja, okej. Vi går den tillbaka med. Okej. Vi köpte 3 paket bacon. Alltså bacon är liksom... Bacon och ost är nog det viktigaste till en burgare. Man skulle kunna göra en burgare på bara baconost nästan kanske. Skitsamma, vi har Maxbröd också. Tjena, mycket Max här. Och sen så har vi, ja det gillar vi alltså. Sen har vi så här bistrobröd. Alltid var sugen på det. Jag är mer sugen på Maxbröd, jag vet nu. Vad känner du? Jag är också Max. Max, rätt så fan det. Sen har vi då en tomat, en tomato med en liten gullig sticker på. Så det är den. Sen har vi sallad för att bara egentligen göra burgaren lite finare. Det är väl ingen... Ingen här är väl så stort fan av sallad egentligen, va? Nej, det ser jävla gott. Vi kanske skippar den, jag vet inte. Sen... Nej, det är viktigt, för grejen är att man måste kunna lägga dressing. Okej, men dressingen blir som ett lock över. Ja, men jag fattar. Sen så har vi då, vi har lite nötfärs. Här har vi då den lilla, eller ja, det är den lilla. Hur mycket var det här? Det var 250, va? 500, det står, ja, det står på det. Ja, det var det, vi gör det fan. 500 menar, och här har vi 1 kg. Så vi är 1,5 kilo kött, så det blir liksom 500 gram var. Så sen hur vi gör början och slutet, det får vi se. Vi köpte 2 avokado, de här ska fan bli spännande att se ifall de är fina. Ja, så de kändes lite så här hårt mjuka, de ska ha lite hårt mjuka. 2 ostar, man vet inte ifall ett paket räcker. Jag tror inte ett paket räcker. Så ja, och jag det här har varit typ så här 5 paket som hade gällt. Men ja, nu är inte han här så. Och sen har vi då en kola zero för lyx till hela lite. Så det var det vi köpte. Och lämna like om ni gillar den här hallen så kan vi göra en till kanske. Det är säkert många som sitter där som frågetecken och bara, varför äter ni hamburgare? Skulle inte du deffa sådär? Många fattar inte det, tror jag inte, men grejen är att när man kör en diet, när man kör en deff, man brukar oftast köra en cheat meal ibland. Vissa kör en cheat meal i veckan, jag pratade med Linus Kalén, han bara, jag kör en typ varje lördag eller söndag, man sa, eller något sånt där. Han kör en i veckan i alla fall, snackar om. Vissa kör typ en i månaden, vissa kör typ cheat days, alltså... Ja, men frukost, lunch, middag blir liksom, du får äta vad du vill liksom. Men jag känner, jag har deffat nu i 2 veckor och det är dags för en cheat meal. Det var egentligen Alpsig som kom på idén med det. Det är egentligen bara hamburgare. Ja, men inte så mycket hamburgare. Alltså, det är så här, bara för att vi äter en hamburgare, det är säkert som man kommer vakna upp och kagga igen liksom. Eller jo, det har jag ju ändå liksom, men vad fan. Så det är okej med cheat meals. Ni som kan diet och gym och så vidare, ni vet det. Men ni andra som inte kan så mycket, ni kanske undrar bara, vad fan, du skulle ju bara äta nyttigt och så vidare. Så här har ni svaret, eller här har ni... Ja, men det är väl typ det egentligen, eller? Ja, det, man måste ju unna sig lite liksom. Måste man göra. Ja, vi ska ändå gymma sen också, så det är lugnt liksom. Det är, ja, så fan, det här har jag längtat efter. Men sen blir det äta skit tråkig mat i 2 veckor till. Men sen är jag klar och då jävlar. Kolla på den här rackan. Wow. Fan, den är så perfekt. Wow, vad gott. Den är helt magisk. Ja, men kolla på. De här är perfekta alltså. Vad fina de här är. Vad händer här då? Vi liksom måttar upp här så att alla får lika mycket. För det blir ett jävla massa bråk. Alltså om någon får typ 3 gram till då... Ja, då är jag inte vad jag gör. Nej, det blir inte kul alltså. Det där var en 150. Ja, det är 150. Grejen är att man får inte trycka för mycket. För då försvinner all luft, all smak i burgarna. Typ som tänkte, alltså... Du vet när du kommer till så här stark och burgaren är helt så här ihoptryckt. Det är inte nice. Nej, det är shit alltså. Och typ så här dåliga krogar och skit. Nej, dislike. Hur går det? Vi skär lite tomater här, avokadon. Flink gjorde det jävligt snyggt faktiskt, så... 10 poäng till. Big up. Men den här vill inte jag ha, vad fan är det där? Vi skär bort det lite grann. Ja. Undra vad det där är. Kan det vara så att kvisten hänger i med den där pluppen? Ja, men jag vill fortfarande inte ha den. En kvist, vem fan vill äta en kvist liksom? Nej, men allt kött är typ klart, det ser jävligt fint. Ja, jag splittade dem helt fint. Det här är 150, det här är 200. Så vi ska väl typ ut och sätta på grillen, är det? Ja, men vi gör det, för alltså allt kommer inte kunna få plats samtidigt, så vi får typ... Fan, fult. Men vem bryr sig? Bro! Fire! Sen får du final. Genom allt ska jag visa dig, men din fucking Weber, din fucking Weber! Det doftar galant här ute. Ja, men det är ryggbiffen där från förra veckan som börjar ånga upp liksom. Det där är helt perfekt såhär nyans på början också. Stäng din nöt. Nu är det dags. 280 grader så här, va? Fan, de är ju också fet ju. Alltså det här blir mycket kött. Det är så nice. Sen blir det ost på det också. Och bacon. Det är så gott. Avokado också. Wow, tomater, sallad, dressingen.
Och maxdressingen och maxbröd. Oj, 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 oj. Då stänger vi igen den då. Ja, hejdå. Nu är det dags för, alltså egentligen typ det vi alla mest är taggade för. Och det är osten helt enkelt, det är osten. Fast vi måste börja steka baconen typ ganska snabbt. Det här har inte du gjort tidigare, alltså, ja. Vet, alltså kolla bra jag på osten alltså. Kolla här, kolla här. Kolla nu. Kolla, det tog typ 10 minuter för halvsig. Ja, här kan, det är någon som kan här. Ja, oh, nej men vänta, du förstörde osten. Försök två. Vad som ligger här ute, det ligger där. Ska vi vända på dem en gång innan vi lägger på? Nej, jag tror inte det. Där har vi fina. Kolla här liksom. Åh, gå in i ett like sån här. Okej, okay, nice. Locket. Fyr ben. Locket. Det var det för ditt. Tjena, vi håller på, eller jag håller på att steka lite bacon här. Då har vi mer bacon, det ligger mer bacon under. Början av omgång 1 är klara där. Vi ska se hur det går här ute. Här har vi lite godis. Ding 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 ding. Ja, det är då en runda 2 här med ost, för de där var inte klara för en stund sen, så la vi in dem i vad heter det, ugnen. Men då var det en liten konstig, det var som ett skinnlager. Alltså det är inte jättebra ost det här. Nej, exakt. Alltså det är inte Ica-osten, den där tjocka trevliga. Det är någon annan konstig. Men så vi kör till lagerost för att få, vi vill ha det kladdiga som det, vi vill ha det där. Vi vill ha det där på positionen. Alltså det här, alltså jag vet inte, det här, jag har gjort mycket jag började, men det här kan nog vara bland det bästa alltså, helt ärligt. Wow. Ja, det är helt magiskt, jag måste säga alltså. Det här är jag är tappa orden alltså. Ja, nej men alltså helt ärligt, det här bordet är typ värt typ ja, många miljarder. Ja, typ alltså helt ärligt. Det där alltså 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det är 18 ostar. Ja, det är 18 ostar. Jag vet, en ostskiva är typ bara 50 kalorier tror jag. Åh. Det är 5 brorsan, oh, här kommer några knapliga bröd. Alltså nu är det typ, alltså vi borde typ ta fan eller det, helt ärligt. Lätt. Okej, okay, den här början var bland det godaste jag ätit på väldigt, väldigt länge. Alltså jag överdriver inte, det är obeskrivligt. Vad säger ni? Jag kan inte prata. Alltså vi har suttit helt tysta nu i flera minuter och bara, alla bara njuter. Flink på. Nej, jag finner inga ord. Ja, det är så. Alltså jag åt upp min börja även hur jag snabbt som helst. Alltså, det var så jävla god alltså. Ja, 2 till där alltså. Det här förtjänar man helt ärligt. 2 veckor av tråkig mat. Man måste ju funna sig liksom. Och Alpsig räknade att, eller ja, det var inte så svårt kanske, men en burgare är 200 kalorier i bara ost. Det är ganska sjukt, så en burgare är mycket kalorier. Men nu ska jag gå in på runda 2 och må jävligt bra, så får vi se om mår efter den också. Så BP. Okej, nu är det dags för den här rackan. Så ser den ut. Den är jävligt hög. Flink är också jävligt hög. Jag kommer inte ihåg insåget. Åh, jävlar. Du kör den här. Nu är det din stora typ. Eller alltså stora köttet för dig. Ja, men alltså de blir ju jättehöga. Men så trycker vi ihop dem. Ja, kläm upp dem lite. Den här är jävligt. Jag vet inte hur jag ska finna munnen. Men jävligt gott ska det bli. Jag måste äta nu. Alltså helt enkelt. Jag kan inte vänta. Hej då. Ja, får man ju säga godnatt till Vedmund för denna gång liksom. Ska vi se vad Samuel tyckte om maten. Samuel, hur var maten? Det var så jävla gott, alltså det var så jävla gott. Men kaggen nu, den är lite obeskrivlig. Det tog sin smäll alltså. Ja herregud, alltså jag har laddat en app här. Häromdagen som heter Livesum. Och där räknar man sina kalorier, man skriver in samman och käkar och grejer. Och bara den här, alltså jag har inte skrivit in min frukost, ingenting idag. Och bara den här måltiden så kommer jag över kaloriintaget jag får äta på en hel dag. Bara på en jävla måltid. Så ja, det är typ 2000 typ 700 kalorier tror jag var i det här jag åt nu. Wow. Det är ganska mycket, men värt var det. Grejen går om en minut. En minut. Hinner vi? Nej. TV framför på, du vet inte. Vad det var. Hoppas det kommer för sent bara, annars så är det kört. Jag menar att det aldrig gör. Där kommer den. Ja. Cardio. Uppvärmningen. Nu är vi klara. Det är ju typ cardio 0630. Fast det är cardio 1830. Ja, 1830. Hej, hallå, hallå. Ingen kan den där mimen förutom typ. Du, jag har Lyska Len. Eller hur? Vet du vad du snackar om? Cardio. 0630, vet du vad grejen är? Nej.
när Linus träffade så sa han alltid upp förut för typ såhär 300 år sedan bara Karin 0630. Ja. Ja. Hejdå. Ja, det var det. Hejdå. Tjena, vi knallar över. Planen för dagens pass är att Samuel ska lära mig att flinka armar. Då ska vi alla köra armar? Ja. Maff. Vi kör bara som... Alltså jag ska väl filma mest. Så vi går och kör runt Ja. Nej, men jag kommer köra med hörlurar och bara fuckar systemet. Men alltså, det är lite då bara. Ja. Men då går jag till ett annat gym då själv. Yes. Ja, nej, men vi får se vad som händer. Jag kan köra Axel istället om du blir dit. Samuel blir lite grinig när fler än två kör en sak. Ja, så man får passa sig. Två är max. Ja. Ja, men det är faktiskt sant om man ska köra ett bra pass. Nu är klockan dock typ så här 10:07 och det är ju med sängen om en timme så att... Snart cykling lags. Nej, ska jag vara. Ja, nej, men ja. Vi syns i gymmet. Ja. All right, så nu är vi på omklädningsrummet här då. Vi är på Sats Sofo. Jag har varit där en gång innan, faktiskt ganska bra gym. I alla fall, det är armar för mig idag. Det var armar förra episoden också, förra veckan. Och många kanske undrar varför och så vidare. Grejen är så här, jag opererade mig igår. Det var inte värsta operationen egentligen. Det är, alltså jag vet inte hur mycket man ser här egentligen. Men det är, jag hade haft som en... Jag vet inte, jag vet typ inte riktigt vad det är. Jag har varit hos flera olika läkare och de har alla sagt lite olika grejer. Men det är väl typ någon, var någon fet typ klump typ. Men typ, alltså någon typ av stor tallkörtel som har fastnat där och växt där fett länge. Och jag var tvungen att ta bort den, för har jag kvar den kan det väl bli något allvarligt typ, tror jag. Sa de, någon sånt där. De bara, du måste i alla fall ta bort den så snabbt som möjligt gärna. Så jag opererade bort den igår. Och jag har lite stygnare och grejer nu, jag ska ha det i 2 veckor. Och det gör ganska ont nu. Speciellt typ, så nu när jag hade ryggsäcken här. Och jag bara sprang och bara dung, det gör fan ont. Så jag kan inte köra alla grejer på gymmet. För jag kan inte liksom köra axlar. Och jag kan inte köra rygg. För då blir det liksom, den här rörelsen att den kommer emot där. Och då kan stygnen gå upp och så vidare, det blir bara knas. Så det jag kan egentligen köra, det är väl typ ben och typ armar. För då blir det inte någon speciell så att den kommer emot där. Men vi snackar precis om det, alltså bänkpress tror jag inte är så här värsta grejen. Det kan jag nog köra. För det är väl typ när armarna åker uppåt och mer, ja men typ såhär, de åker runt. Cable flies är inte så bra. Men bänkpress då blir det så här. Det borde jag kunna faktiskt, eller? Ja, alltså det är rätt statiskt. Alltså problemet är ju när du alltså sliter på huden i upp eller ner. Ja, exakt. Men om det, eller ja, mest ner egentligen tror jag. För att när, alltså när huden tar ner också, ja. Det är då styrningen kan gå av. Det är inte så att den kommer gå av när nej, du har mycket hud där. Nej, jag förstår. Ja, jag förstår. Ja, men så är det i alla fall. Så jag glömde bort den här operationen helt. Och jag trodde liksom att... så det här blir lite så här fuckat nu, typ. Du försöker cardio hela tiden. Jag försöker mycket cardio, för jag har 2 veckor kvar på defen. Och jag ska ha det i 2 veckor till. Så jag vet inte riktigt. Alltså, ska inte jag köra rygg nu på 2 veckor? Och du ska träna mycket. Jag vet faktiskt inte riktigt hur jag ska lösa det. Om det är någon som är kunnig inom det här så kan ni gärna kommentera. Alltså det kan vara att jag kan köra om typ en vecka eller någonting om det är lärt bra. Jag vet. Jag tror vi kan komma och köra några dagar också. Bara att köra lugnt. Inte ja. Inga axlar för att köra. Nej. Det kan ju typ kanske de här lugnt alltså. För jag tror inte det kommer ta sig. Alltså, jag vet inte. Vi får se. Det är dagen efter liksom. Ja, idag är dagen efter och det dunkar lite, det känns lite. Men jag tror bara ta det lugnt första typ veckan i alla fall. Sen får vi se hur det är. Men idag blir det i alla fall armar igen. Så sorry om ni tycker det är tråkigt och så vidare. Men jag körde ben senast, så jag kan inte köra ben igen. Så det blir armar då. Annars har jag inte så mycket mer att köra liksom. Så nu måste vi alla, för gymmet stänger om en timme. Så nu drar vi in i mar. Vad håller han på med? Det är lite oklart. Vi har ont om tid med på lalla och... Det är inget som tar 45-50 minuter. Ja, det var jävligt viktigt där med att inte röra axlarna i olika riktningar. Och då är det, det där... Börja ända pengar liksom. Nej, men det är typ han supersätter som om det vore 5 minuter kvar. Ja. Nej, jag vet inte riktigt. Vad är planen? Ja, nej. Ja, vi känns när vi kom på något. Det här med att vi skulle återkomma när vi hade en plan, det är lite kört. Samuel håller på med lite allt möjligt här skit, men vi har inte så pass mycket tid för att köra något seriöst, så han supersätter lite allt möjligt. Jag och Flink kör lite här på lite allt möjligt skit. Gigantiska jävla armar alltså. Vi kommer nog tillbaka när Samuel tog oss i tjocktiden, så att vi syns.
Alright, nu är vi med klart och vi sitter på bussen. Jag ska hem, du ska... Ja, jag ska inte vara. Ja, vad ska du där? Jag ska fest. Ja, det är jättebra när man går på en diet också här. Sjukt bra faktiskt, jättebra. Nej, men jag hoppas att du håller dig nykter, men... Ja, men jag vet fan, alltså jag mår typ... Alltså, jag är så halvsjuk, pollen håller på att döna mig. Borde du ska dricka bara för det? Nej, gud nej. Men alltså... Jag har bara haft ont i huvudet sen typ torsdags. Och jag har så svårt att... Alltså när jag måste kolla så måste jag koncentrera mig. Och då får jag ont i huvudet. För att det är, mina ögon bara kliar hela tiden. Det är fakta. Det är fakta, ja. Nice. Jag ska hem typ... Äta en bar och redigera. Alltså grejen är såhär, jag har käkat hamburgare och så vidare nu. Så jag tror det bara blir en bar till. Det blir en bar idag. Jag käkar, sen blir det nog mer. För då har det inte blivit överdrivet mycket kalorier. Alltså helt ärligt. Då finns inte blivit det. För om jag käkar typ en middag också, då blir det för mycket kalorier. Visst, det är en cheat meal. Alltså jag var redo på det, men man kan hålla det hyfsat lågt ändå. Men det var inte så mycket footage från gymmet. Och grejen så här, när vi kom till gymmet så stängde de om en timme. Så alla vi tre ville ju liksom hinna gymma. Så det var ju fokus på gymmet. Så bara pumpa ganska snabbt liksom. Fick ändå hyfsat bra pump. Hade kanske haft någon mer övning, men som sagt gymmet stängde. Det var bara som det blev som det blev. Men lite fick ni i alla fall se, så det är nice. Bättre än ingenting. Nu ska jag hem och bara chilla. Så, ja, se samma.